Sådär, välkomna tillbaks. Då ska vi lösa det här med ett ekvationssystem. Jag låter 35 stå kvar här så att vi ska kunna jämföra svaret då med 35 kronor så att vi ser om vi har räknat rätt eller om jag hade fel när vi gjorde, eller när jag gjorde det här resonemanget kring den här uppgiften. Nu får jag översätta de här båda bilderna som jag har skrivit text till då till ekvationer. 5 äpplen och 3 päron. Jag kallar äpplen för Ä och päron för P. Så att då får jag följande. Jag får 5 stycken Ä plus 3 stycken P är lika med 37. Vi kan skriva här någonstans då. Antag att ett äpple kostar Ä kronor. Och så skriver vi antag att ett päron kostar P kronor. Sådär. Så vet vi vad Ä och P också betyder. Sedan har jag 4 äpplen, så jag har 4 Ä adderat med 4 päron, så 4 P är lika med 36. Här har jag mitt ekvationssystem, sådär. Och då väljer jag hur jag ska lösa med addition eller substitution. Jag väljer att lösa det här med additionsmetoden. Jag kommer inte att lösa det på båda sätten. Jag löser med additionsmetoden. Och då ser jag här att 5 och 4. 5 gånger 4 är 20. Så om jag multiplicerar här då med 4. Och så multiplicerar jag här då med 5 så blir det 20. Men då blir det plus 20 här och plus 20 där. Så att någon av de här måste bli negativa. Och då sneglar jag på nästa här och så säger jag 4 gånger 3, det blir 12 och 5 gånger 4, det blir 20. Och det som blir det största talet här då, det låter jag vara positivt. Alltså ska jag ta och sätta minustecknet där. Det spelar ingen roll, jag kan sätta minustecknet där, men det är bara för att underrätta mig, för mig då i steg 2 här sen. Men det jag får är då följande. Minus 4 gånger 5, det blir minus 20 Ä. Minus 12 P är lika med 4 gånger 37. Vi får slå det. 4 gånger 37 med ett minustecken framför sig. Så det blir minus, minus 148. Sedan 5 gånger 4, det är 20 Ä. Det ska vara ett Ä där. Sedan har vi plus 5 gånger 4, det blir 20 P. Det är lika med 36 gånger 5. 36 gånger 5. Det är 180, så här blir det 180 då. Sätter så. Och så sen kör vi additionen då. Minus 20 plus 20, de här tar ut varandra. Minus 12 plus 20, det är 8 stycken päron. Och så sen lägger jag ihop dem där då. Minus 148 plus 180. Vad kan det tänkas bli? Det blir 32. 32. Så då får vi se här då. 8p är lika med 32. Vad kan då ett päron kosta? Det kan kosta... vad heter det nu? Vi fortsätter och löser det här. Delat med 8. Delat med 8. Sådär. Det här blir 4. Så vi får... Oj. Sådär. Vi får då P är lika med 4. Så jag vet att ett päron kostar 4 kronor. Frågan är då vad ett Ä kostar. Vad ett äpple kostar. Så då tar vi 4 Ä. Plus 4 gånger 4. 4 gånger 4. Är lika med 36. 4 gånger 4 är 16. Så jag har 4 Ä. Plus 16. Är lika med 36.
Sådär. Och vad har vi då? 36 minus 16. Sådär, det är 20. Så vi får 4a är lika med 20. Jag subtraherade ju med 16 där. Subtraherar med 16 där. 4 är lika med 20. Och vad kan a tänkas bli då? Delat med 4. Delat med 4. Då får jag att ett a är lika med 5. Så där. Förlåt, det ska vara ett ä där. Nu svamlar jag lite grann. Jag ska inte ändra ä till ett a här. Det blir ä. Så äpplet är 5 och päron är 4. Så äpplet är 1 krona dyrare än päronet. Okej. Så att nu vet jag hur mycket ett äpple kostar och jag vet hur mycket ett päron kostar. Då kan jag räkna ut vad 3 stycken äpplen och 5 päron kostar. Så då tittar jag då 3 gånger 5 plus 5 gånger 4. 5 gånger 4 är lika med. Och så ser du vad det här blir. Det där blir 15. Det där blir 20. Och det där blir 35 kronor tillsammans. Så det där är kronor per styck. Och det där är kronor per styck. Sådär. Så svar 35 kronor ska stå i den där rutan. Så som ni ser så kommer jag fram till samma svar. Men jag måste räkna betydligt mer jämfört med att resonera. Hade man velat att den här uppgiften skulle lösas med ekvationssystem så hade man kanske ökat med 2 eller 3 äpplen eller minskat 2 eller 3 päron eller gjort det lite svårare så att man inte såg något mönster här då. Men på sätt och vis en ganska intressant uppgift som visar att man kan lösa sådana här problem på flera olika sätt. Lycka till!